God morgon och hjärtligt välkomna till mitt kök. Idag tänkte vi trolla med ett paket fryst torsk. Mm, och det är nog någonting de flesta kan hitta gömt ner i frysboxen. I alla fall kan jag göra det. Och det kan ibland vara lite trist. Men det ska inte den här bli. Den ska bli helt dundergod. För vi ska ju nämligen göra en smakresa till Thailand. Mm, och Thailand, där har kanske många varit på vintersemester. I alla fall jag. Och jag åt faktiskt grön curry i princip varje dag. Och det är där vi ska göra med våran torsk. Mm. För just när den har varit fryst så behöver man kanske tillsätta lite extra mycket smak. Och det är där vi ska göra. Riktigt så här skönt riv från den gröna curryn. Lite ingefära och citrongräs. Det kan vi behöva vid den här tiden på året. Ett litet kick sådär för att kicka igång det. Jag börjar med den gröna curryn och den vill vi fräsa lite grann i olja först så man inte får den här råa smaken. Ska vi bara klicka i den i slutet så blir den väldigt rå och rivig och det vill vi inte ha. Nej, och jag gissar att du också vill ha lite lök, lite ingefära och vitlök med från början. Absolut. Så jag tar och börjar strimma det. Så, då kommer jag med lite gul lök till dig så ska jag hacka upp ingefären och vitlöken. Precis. Och här behöver man inte vara så attans noga med hur man skär det. Ingefäran till exempel kommer jag bara skiva i grova slantar så behöver man inte äta det sen utan det är bara med att ge smak. Det viktiga här att tänka på det är att det inte blir för mesigt för det är hela grejen att man har några brytningar mellan ingefäran och sen kokosmjölken eller grädden som vi kommer att göra senare. Så våga dra på med kryddorna. Lite vitlök. Vi ska bara fräsa det här tills löken har mjuknat. Om man skurrar löken fint så går det fort och man kan ha väldigt hög värme. Nu har vi lite grövre bitar så vi låter det gå på medelhög värme så att den verkligen blir mjuk ordentligt. Under tiden Tommy fräser ska jag hacka lite chili. Och nu har vi valt en sån här grön spansk peppar och den är ganska mild så man kan behålla kärnorna i den. Här kan man ju välja vilken chili man vill. Men det är trevligt att hålla sig till en grön variant för det kommer bli så vackert och läckert sen när man serverar allt den här gröna curryn. Nu är den här chilin ganska mild, men det kommer bli bra med fjong i den här curryn ändå. För den gröna currypastan är ju väldigt het i sig. Så vill man dämpa det så kan man bara ta mindre chili helt enkelt. Ja, absolut. Och man känner ju redan när man fräser gröna curryn att det sätter sig lite grann i halsen. Det blir lite svårt att andas. Så att, gillar man inte hetta så ta bort chilin i rätten. Jag ska fortsätta med lite citrongräs. Och det tycker jag är väldigt, väldigt viktigt i den här rätten. Att man får den här fräschören. Och citrongräs, för den som inte vet det, så är det så att... Så här så doftar den ingenting. Men så fort man bara krossar den så här. Så får man den här fantastiska... Någonting helt magiskt. Ja, lite, liksom, lite parfymig men ändå väldigt fräsch. Och grejen med det här är att det här går inte att äta. Det här är som att äta en trästam. Så vi bara delar dem i grova bitar så man ser tydligt vad de är. Så man slipper få den här känslan av bark i munnen. Citrongräs och ingefära får vi koka med i vår gröna curry. Men citrongräset kommer vi inte äta upp och ingefäran får man välja själv. Därför de stora bitarna. Fortsätter vi med lite kokosmjölk och vanlig grädde som får koka med. Medan curryn kokar samman så ska jag ta och hacka upp de här gröna grönsakerna som vi ska i på slutet. Och de ska vi ha crispy så vi lägger på dem precis det sista. Vi ska ha sockerärtor som är strimlat fint och sen ska vi ha lite sticklök som vi ska strimla också. Och det fina med den här löken är att man kan använda hela och den kommer ge en riktigt god touch till curryn. Nu ska jag ta och strimla lite sockerärtor tunt och de kommer ge en god krisp till rätten. Då har vi precis bara kokt upp vår gröna curry och det här är verkligen inget långkok utan låt den bara puttra upp lite snabbt och sen får den stå och dra. För vi vill inte reducera grädden så det blir så jolmigt utan den ska vara lätt och fräscht och en härlig hetta och syra i den här rätten. Och vi har på lite limeskal och limejuice för att få härlig fräschör i den här rätten. Och så ska vi avsluta med fisksås som vi använder istället för salt. Nu så är det dags att börja skära upp torsken för den ska i curryn och gott upp sig. Och det är som sagt helt vanlig, hederlig frystorsk. Köpt ett paket i vilken affär som helst. Men ser ni till att köpa snällfisk, bra torskar, till exempel MSC-märkt. Så att vi vet att det är hållbart fiske. Och den tar jag bara och skär upp i tärningar som är ungefär 1,5 cm. De kommer klara supersnabbt så det är mer eller mindre bara att lägga ner den i curryn och sen så vänta någon minut så kommer det vara färdigt. Får jag ge ett litet härligt tips där? Mm. När man använder frystorsk på det här sättet, nu har inte vi gjort det med den här, men då kan man lägga ner den i 3% vatten, alltså saltlake egentligen. Så låter man den tina där i, då får man en mycket fastare och finare fisk och släpper den inte lika mycket vätska. Nu är
curryn färdig och det luktar fantastiskt gott. Ett paket fryst torsk har blivit Tommys Thailandsemester. Mm. Jag tycker att ni ska passa på att njuta av lite het mat så här när det är lite kyligt ute. Och receptet hittar ni som vanligt på mittkok.se. Och imorgon så kommer det bakas här i mitt kök, så missa inte det. Ha nu en riktigt fin dag. Hej då! Hej då!